Hallå vänner, Fredrik här. I den här videon så tänkte jag att vi skulle dela med oss av något som heter kabelnomogram enligt Göran på vår kanal. Och Janne på vår kanal har gjort en video och vi på Husbilsvloggen har fått äran att publicera just den här videon som Janne har gjort som presenterar hur vi ska använda oss av den här lathunden där vi kan enkelt se vad vi får fram för kabelarea när vi använder oss av en viss watt eller ampere på en förbrukare och vet också kabellängden. Så att det är en analog, väldigt beprövad, bra mall. Så vi välkomnar Janne nu med sin presentation av lathunden. Ett verktyg, hjälpmedel för oss som håller på med och installerar husbil och båtar och husvagnar i ett 12-voltsystem. Välkommen Janne! Ja, hejsan på er. Jag tänkte visa en smart liten grej som jag har använt mig av en hel del och den funkar riktigt bra. Det är det här när man vill veta sina kabelarier. Vad är det för typ av kabel jag bör använda mig av för att vara säker i mina inkopplingar? Och den här lilla guiden, den är riktigt effektiv faktiskt. Den är analog, det är inte alltid man sitter med internet och man sitter uppkopplad. Utan då kan en sån här vara rätt behändig. Det enda man behöver ha är väl egentligen givetvis den här lappen. Samt någonting som är rakt. En linjal eller ni kan ta ett papper eller som jag kommer använda den av. Ett kuvert. Och vad man vet om är troligtvis sin ström. Alltså hur många ampere, jag ska flytta kameran lite grann uppåt där, så. Hur många ampere jag har här uppe. Alternativ vilken effekt jag har. Sen då vad jag är ute efter, ja det är ju som sagt var kabelarean. Och vad jag vet troligtvis också, det är ju min kabellängd. Så att om jag nu säger så här, jag vet om att jag har en 180 watt solpanel på taket på min husvagn eller husbil eller båt och vill veta hur pass grov kabel jag behöver använda mig av, så vet jag ju förmodligen också om längden då. Så att i det här fallet säger vi så här att jag har en panel som är på 180 watt. Och jag har ifrån panelen in då till min MPPT-regulator 4 meter. Då får man ta 4 meter gånger 2. Det är ju en plus och en minuskabel. Så med andra ord så blir det ju 8 meter kabel totalt. Så att vad jag gör då. Letar jag upp, 180 watt har vi där. Och jag visste att det var 8 meter. Så att då tar jag någonting som är rakt. Lägger på 180 här borta. Där har vi 180. Sen bara lutar den ner till jag kommer till 8 meter. Och det blir ju en rät linje utav det där. Då ser jag här att fyran är ju helt utesluten. Ursäkta mig. 6 kvadrat. Det ligger ju över 6 kvadrat. Och ska man spela det lite safe här nu då, så ska man gå på kabelarean som ligger över då. Så att över den så blir det ju en 10 kvadrats kabel som man bör använda mig av. Låt oss säga att jag dubblar min kapacitet uppe på taket. Och lägger den på 360 watt istället. Och fortfarande 8 meter kabel. Ja, då är det ju inte svårare än så att jag lägger den på 360 watt där. Det är ju effekten. 360 watt. Och så går jag ner till mina 8 meter. Det har ju inte blivit längre. Man kunde ju hoppas att man kunde mäta. Så att det blev längre på en husbil. Men det blir det inte. Och då ser ni, nu hoppar den över 10 kvadrat där. 360 bort till 8 meter där. Så ligger den ju ovanför 10 kvadrat. Då får jag gå upp på en 16 kvadrats kabel. Samma sak är det väl om jag vet. Att
Ja, jag seriekopplar mina solpaneler, om man nu har två stycken, och seriekopplar dem och vet att jag ligger på 10 ampere på de här rackarna. Och jag vet att jag har mina 8 meter, eller jag kanske har 10 meter. Men om man tar då 10 ampere på 10 meter, det blir ju nästan en rät linje rakt över. Och dra bort det. 10 meter där. Och då ser ni att jag ligger precis på 6 kvadrat. Ja visst, det funkar nog att köra 6 kvadrat där utan problem. Så att, ja, den är väldigt behändig, den här lappen, och används att ta och få riktmärken. Så att jag kommer be det var väldigt jag kommer be Fredrik att lägga med den i en av hans videosar där, vad det gäller Victrons produkter, och när man själv ska koppla in dem och ha någorlunda hum om vad behöver jag använda mig utav för kabel. Ja, tack för mig. Ha det bra. Tack Janne för den redovisningen och presentationen hur vi ska använda oss av den lathunden. Nomogram, kabelnomogrammet, där vi får reda på enkelt vad vi ska ha för kabelarea då på våra kablar för installationerna. Det vi bör tänka på också är att vi ska säkra av våran utrustning. Det vill säga att vi ska skydda kabeln. Det är det vi gör när vi säkrar av. Vi sätter en säkring på kabeln då, så att vi förhindrar att det blir varmt, och om det blir en eventuell kortslutning, att det blir varmt kabeln och den börjar brinna. Så det är en sak också att tänka på när vi gör installationer. Säkra av allting. Ja, vi hoppas att den här lathunden, det här verktyget, kan komma till användning för er. Jag kommer att lägga en länk under den här videon. När ni klickar på den länken så kommer ni till min Google Drive. Där kan ni enkelt ladda ner den här lathunden då, ifrån min Google Drive, ifall ni vill ha den. Ja, vad brukar vi säga? Jo, ta hand om varandra. Kör snyggt där ute. Tills nästa gång. Hej då!